Sist vi var på Bosön så byggde vi en tunnel av ljud med högtalare i början av Ansatsbanan och i slutet. Och det funkade ganska bra, men det blev för diffust i mitten. Där ljuden träffades så att säga i mitten blev det svårt att höra skillnad på vänster och höger. Så det vi har gjort nu är att vi har utökat testutrustningen till många fler högtalare som sitter i en båge över banan och på flera liksom, checkpoints längs med löpbanan. Och på så sätt så får vi en mycket högre precision genom hela tunneln. Det är väldigt tydligt vad som är vänster och vad som är höger hela vägen igenom. Vi vill att ljuden ska vara så olika som möjligt för att du tydligt ska höra skillnad på vänster och höger. Men de måste vara exakt lika starka. Och om man gör ljudet lite för annorlunda, då är det jättelätt att det ena uppfattas som starkare än det andra. Så att det måste vara så. Det har varit superhäftigt att se hur snabbt både Victoria och Oscar snappade upp ljudtunneln och hur de omedelbart, mer eller mindre, kunde navigera rakt genom tunneln med hjälp av ljuden på ett sätt som de inte kunde tidigare. Den tidigare lösningen var inte tillräckligt högupplöst. Så det var fantastiskt kul att se. Jag testade lösningen själv och det är också första gången jag som seende person klarar av att med ögonbindel i högt tempo kan ta mig genom hela tunneln, navigera med hjälp av ljud. Väldigt intressant, för det har utvecklats väldigt mycket sen senaste gången vi testade, så att jag blev väldigt positivt överraskad och det har varit väldigt kul. Det har känts mycket tryggare. Nu kan jag faktiskt utnyttja den på ett helt annat sätt, så att jag är väldigt nöjd. Nu är vi i slutfasen på det här Vinnova-projektet med Svenska Parasportförbundet. Så det vi ska göra nu är bara liksom sammanfatta vad vi har kommit fram till och därefter börja smida planer på vad är nästa steg. Hur kan vi produktifiera det här? Kan vi forska på liksom, resultatförbättringar? Hur kan vi se att det här faktiskt kan integreras i sporten och så vidare? Jag känner ju att ifrån grundidén med projektet att ta fram, är det här någonting att bygga vidare på, så tycker jag att vi har kommit väldigt långt. Och förhoppningsvis att det kan leda till att vi kan hitta en fortsättning. För hur ska vi vidareutveckla det här nu för att det ska också kunna bli en verklighet. Inte bara på försöks- och provstadiet utan kanske någonting som kan bli användbart för alla. Här kan man få hjälp med att utveckla sin teknik och sitt sätt att utföra längdhoppet som synskadad.